God kväll. Klockan ska bli 11 och jag har inte lagt mig nu. Jag har varit på väg till att gå och lägga mig nu i 40 minuter av unga slänga. Så ja, det är tufft. Jag vill liksom, ibland kan jag känna när jag mår riktigt dåligt som jag gör just nu. Jag vill inte höra morgondag. Inte för att jag vill må dåligt kvar i skiten. Det är bara det att då blir det ju det som har hänt idag. Då blir det att jag släpper taget om det som har hänt. Jämt till denna typ av situation som har hänt idag. Och det är lite jobbigt faktiskt. Jag vill ha det lite ogjort på något sätt. Men jag känner lite så att jag vet inte om jag kan ångra mig i situationen. Men jag skulle nog inte vilja göra det heller. För jag har gjort en egen liten planering om ifall att det blir bara jobb relaterat en gång i veckan. Så har jag någonting annat jag skulle kunna planera in. Och då är det bättre, lättare också att planera in min kontaktperson till exempel. Och lite så. Men jag blir ju väldigt mycket hemma. Jag vet inte om jag ville det. I heller. Fast jag har en plan jämt till att komma ut jämt till en viss situation. Men jag vill inte lägga upp den just nu. Jag kommer säkert att berätta om det längre fram. Så liksom, men jag ska göra mig i ordning. Till att gå och lägga mig för att nu är det tungt. Jag börjar må illa och lite så här. Faktiskt. Och ingen klocka imorgon. Men jag lovade M, hon var med på mötet idag, att höra av mig till ditt och datt imorgon. För att jag går ju på sms egentligen på måndag. Så jag skulle ha jobbat som imorgon. Men i och med att det är som det är jämt till situation så. Nej. Ja. Det är tufft. Och det blir ännu värre nu under kvällstiden också. Jag vet inte om ni ser att jag är rödspringande i ögonen. Det är för att det är väldigt mycket just nu. Psykiskt. Och det är varmt. Det är väldigt torr luft här inne också. Jag har stängt av fläkten också. Jag har inte velat ha den på. Jag känner mig lite kall och frusen. Men ändå så är jag varm och svettig. Alltså det är lite både och. Men det är väl också kommunikationen av att jag har varit så ledsen idag. Kroppen är helt slut på något sätt. Jag säger nu godnatt och sov gott. Så ses vi bara ett par minuter igen till nästa video. Hej! Och tjenixen! Hur är det idag? Det är väldigt tungt idag. Det reflekteras sjukt mycket så jag tar av mig mina glasögon faktiskt. Så reflekteras det inte länge så ska jag... Ser jag suddigt med? Suddigt ändå. Alltså liksom så... Jag är ingen. Nej, det är väldigt tungt idag. Jag kommer att gråta lite till och från idag, sögerligen. Har tung ångest. Det var faktiskt länge sedan jag hade det utöver igår. Så det, jag vet ju hur det är att ha det, men det var så länge sedan jämt till situation så att det är lite så, ja, var lite så, vad händer? Men jag vet ju vad som händer och vad som har hänt, så att det är inte där jag är inte helt väck. Jag har fixat in mina naglar, jag har tagit, det var lite så, jag har ju gått bananas på den jämt till mina naglar. Och lite på gott och på ont. För det var som att det blev för mycket. Så det blev ett lager som inte gick ner i naglen. Jämt till den naglen. Så att, så jag kände liksom jag får ta
Kör på den på alla naglarna. Det är all in och det är ju som... Ja. Om det är någonting kvar så är det någonting kvar. Så försvinner det. Så jag ska måla naglarna sen med den stärkningsnagellacket. Jag är lite inne på att köpa den på H&M. Jag är faktiskt det. Jag vill prova den. Jag tar den med nu till sommaren faktiskt. Så det blir rätt. För de ser att jag inte har snutt den. I och med att jag har använt den. Och det kommer jag liksom säga också om jag inte hittar den, att jag har köpt den tidigare. Jag måste ha den med för att veta liksom. Och jag brukar säga där, ju nyligt efter mina BH så hade jag också med mig. Så sa jag, har inte köpt den här, den är gammal men den är ren. Har ni något liknande? Jag har en jättestor kopp till kaffet idag. Allting är i disken. Vad händer idag? Jo, jag ska diska idag. Jag ska först fixa med golvet i köket. Lite så basic för det har blivit skitigt igen. Inför imorgon, mamma kommer imorgon. Och så ska jag ställa mig och diska. Klockan har jag glömt bort. Är snart 10:10. Jag har fram till gånger sänga 12. Fläkten i köken har gett med sig. Den bara står och vibrerar och är jätteirriterande. Så att vi ska kolla nya fläktar till mig också imorgon. Hoppas på att det finns kvar. Jag kollade. De fläktarna jag har nu. Har jag haft nu gånger slänga 3 år. Så det är inte konstigt. Och de ska man kunna gå runt med. Och ställa lite vad man vill. Liksom så. Och det har jag gjort i den gamla lägenheten i Arlöv. Den som jag hade i köket hade jag i sovrummet. Så det var verkligen. När jag inte skulle vara kvar i köket. Så ställde jag in i sovrummet. För sen skulle jag ju sova. Och sen på morgonen när jag vaknade så tog jag ut den till köket igen. Så det var väldigt mycket lyftande i gånger stänga 2 månader. Nästan varenda dag, för då var det ju, då sov jag ju i min lägenhet. Det kommer jag ju inte göra så mycket här nu jämt till nästa semestern för att jag bor här. Då kommer jag ju sova hemma hos mamma. Jag har hittat en liten fläkt som jag använder i... Ja, men den fläkten som jag köpte nu. Var har vi den? Vänta. Nej, den kartongen vet jag inte var den är någonstans. Men den lilla fläkten som jag visar er. Nu 2 nätter i rad. Jag börjar med den. När var han är den? Måndags. Jämte till handlingen där. När jag glömmer fiskpinnarna. Men i alla fall så... Ja, exakt. Nej, men vad tänkte jag? Oh my God, jag har fläkten. Jag hade den måndag till tisdag. Men där fick jag stänga av den för jag klarade inte av ljudet. Efter kvarten på tisdagen så är jag så konstigt trött. Jämt i situation för att jag fick ju inte prata. Det var mer informationsgrej. Så att det var också lite så. Jag vill ju bara, som sagt, göra så här. Och prata, tömma hjärnan. Byta ut min hjärna. Så då som när jag får faktiskt fläkten. Jämte till när jag gick och la mig. Vaknar. Lägger mig igen. Somnar om. Med den på. Somnar ifrån ljudet. Alltså det var så jäkla skönt. Och den låter inte jättemycket heller. Och den är. Jag skulle behöva sätta den ett snäpp högre. Där är 3 nivåer på den ju. Men 3:e blev för kall. Men nivå 2 skulle jag behöva. Egentligen. För att jag är. Vaknar fuktig. Och jag kan känna att jag kan gilla läget där. Så länge jag inte är genomsvettig. Med fläkten på. Så kommer jag köra det här. Och jag hade den på i natt också. Somnar ifrån den. Vaknar med att den är på. Så det är jätteskönt verkligen. Jag behövde kanske köpa den nu jämt till dessa jobbiga dagar jämt till situation faktiskt. Och sen tänker jag, jag vill köpa en till. Jag är lite inne på att ha med hem till mamma. Men sen är jag lite så att om mamma hör vibrationen jämt till den så kommer hon störa sig så fan på det. Så att då får jag inte ha den på ändå. Och då har jag slösat 150 spänn på en fläkt som jag inte kan använda. Så att jag vet inte, jag ska prata med henne när vi ändå är här. I och med att jag kan köpa den på Coop jämt till. Så hon tar den med sig. Så är den hemma hos henne.
Det enda är att vi behöver någon typ av förlängningssladd och jag måste ha den längre ifrån. Jämte till dörren ish, men ändå inte. Alltså det, ja, jag ser ju rummet framför mig, det gör inte ni. Men jag vet ju ungefär vad jag skulle kunna ha den jämte till situation. Faktiskt. Men mitt nätdoksbord hemma hos mamma är på jul, så att jag kan ju rulla iväg den jämte till situation. Så att, så jag har en plan jämte till det, för att det är jobbigt nu. Det är så fruktansvärt jobbigt. Och om jag kan sätta den där jag vill sätta den, så blir det samma situation som jag har den här i. Faktiskt. Så att det hade varit riktigt nice. Men inte lika långt ifrån, var jag kommer nu ha den närmare mig. Men det kanske inte, ja, det gör ju på hur mycket jag rullar den ifrån mig. För nattlampan kan stå på golvet. Det spelar mig ingen roll. För den nattlampan mamma har, jag sa vad sjukt på den, jag vill ha den. Jag kanske ska fasiken köpa den nu. Om den finns kvar på Rusta. Och hoppas på att den får plats på fönsterkarmen. För den är ju rätt stor. Jag använder inte. Eller så kan den kanske stå på bordet ändå. Fast den är ju lite dovare. Och det har jag varit med vid nu. När jag har ställt min nattlampa i fönsterkarmen. Jag sa rätt. Och sen har jag gardinen färg. Och jag har känt efter. Det blir inte för varmt. För de lamporna idag. Glödlamporna som man snurrar i. De är jättebra idag. De är inte alls på den nivån. Alltså, så länge jag inte lägger någonting ovanpå. Så. Och jag har vid sidan om. Så är det piece of cake. Och jag är jätterädd att ha någonting ovanpå. Och förr i tiden när jag var liten. Så behövde jag ha någonting ovanpå. För det var så skarp. Alltså det, nej, det har faktiskt blivit. Vissa grejer har faktiskt blivit bättre med tiden faktiskt. Om man nu. De sakerna jag tycker har blivit bättre med tiden tycker andra sämre. Men det är ju så. Det är så. Jag har fram till cirka 12 på mig. Innan jag känner att jag vill ge upp. Men det kommer. Alltså när jag väl börjar så börjar alltså, det går undan. Och jag har redan fixat med köksbordet. Så det är piece of cake. Så jag ska bara ha ut. Nu pratar jag om köket alltså. Jag bara på högst med noll med ångvält här. Och sen ska jag skicka till, det kan jag faktiskt göra runt vid lunchtid. De har ju lunch i, vad är det, 11:30-12. Kan jag faktiskt skicka där. Eller 10:15 eller någonting. Vad är klockan nu? Ja, om en timme skulle jag kunna skicka det sms:et. Klockan är 14 över nu. Så att, men jag återkommer och säger hur det gick med köket jämte till min situation. Kan jag göra faktiskt. Och så ska jag måla mina naglar. Och jag vet inte vad jag ska ha till lunch. Nästa intag. Det blir nog kanske bara knäckebröd idag också. Eller yoghurt kanske. Yoghurt cornflakes. Eller cornflakes och mjölk. Det skulle ha varit gott. Och jag ska göra köttfärssås idag. Hade jag tänkt mig. Försöka göra det. Jag gör jättegod köttfärssås. Men sen vet jag inte om jag ska ha. Jag tog chicken nuggets igår. Jag åt 6:30. Det var inte bra. Men det var jätteskönt verkligen. Jag vet inte om jag har snitzel i sig också. Och det var första gången på evighet och jag nösa. En till. Klar. Är jag färdig? En till. Nu är jag nog färdig. Nu ska jag bara snövla lite också. Men jag ska starta med att fixa i köket. Och så ska jag sätta klockan på en timme. Jämt till ditt och datt. Och skicka det sms:et. Sätta mig ner. Ja men lägg av. Börjar jag bli förkyld jämt till den. Där. Jag får inte bli förkyld inför på måndag. Absolut inte. Absolut inte. Igen. Detta är ingen förkylnings. Detta är pollen. Detta måste vara pollen. Jag har faktiskt inte känt av pollen sedan jag började med mina pollentabletter. Ingenting faktiskt. Men som sagt, jag är väldigt
det är väldigt tungt nu, så det är inte konstigt om jag skulle bli lite sjuk. Men det är ju dumt att bli sjuk. Jag kan inte sjuka mig till min tandläkare imorgon, för det är stängt, det är ju midsommar. Och så har jag det på måndagen. Så jag vill nog inte ha sådana typ av tid om måndagar, för det är svårare för mig att avboka om jag blir sjuk. Men nu kan jag inte boka om det, jag kommer inte göra det. Men till nästa gång faktiskt, bara på grund av det. Tiden var ju skitbra. Så liksom. Ja, för man ska ju sjukanmäla sig 24 timmar innan, och jag kan inte sjukanmäla mig på en söndag. Ingen kan göra det. Jag ska dricka upp min kaffe och jag ska köra igång i köket. Jag är väldigt trög. Den är genom, så ni ser hur söt jag är överallt. Nu, vänta lite. Nu vibrerar min klocka på 2 timmar. Jag tror inte det stämmer. Jag vet, ja, kanske ändå. 11:58 satte jag den. 9:58 då. Jag ska in i kylen, så vi ses i stora rummet. Så, tjosan hejsan. Men gud. Nej. Hej, nu sitter vi här. Jag har fått mecka lite. Jag vet inte om jag tar det med eller om jag klipper bort det. Men det här lilla stativet är bra till det jag använder det till. Men det är lite jobbigt för det kasar runt. Ja, det är bara lite jobbigt. Kaffe? Jag blev kaffesugen. Wow, det var gott. Mjölk och kaffekomplex. Jag har varit superduktig. Det har varit så skönt att behöva göra detta. Och det tog inte så långt som jag. Alltså det var inte mycket disk, så jag bara mer rörigt ut vad det var. Jag vet det. Jag vet det. Oj, den har fastnat i värmen. Är det en klump, eller? Nej, inte igen. Jag brukar faktiskt göra det. Jo, shit, vad vet. Jag bryr mig inte om jag får en klump ner i ett här. Det sitter man och kan istället. Nej, men jag tog undan disken som var diskad. Tog bort diskhållaren. Vad heter det? Diskstället. Är det så det heter? Min ring. Naturligtvis. Och tog undan den. Sprayade ner med den här sprayen jag har. Jag kommer aldrig ihåg vad den heter. Vad är det heter? Och tog med den svampen med diskmedel. Och skrubbar och torkar av. Alltså det blev så bra. Det blev så bra. Jag tog undan det som vaddar som har legat där i evigheter. Nej, men det blev bara så jäkla bra. Och sen har jag ju slarvat med. Det kan ligga och gona sig lite där. Vid kranen under till. Det har börjat lägga sig väldigt mycket skit. Så jag har börjat spraya där. Jag tänkte liksom försöka göra det. Spraya. Under till. Spraya 1 till 2 spray. Och så får det ligga och gona under till jag diskar. Och så får jag ta bort det helt enkelt. På så sätt kan man ju. Eller skubba naturligtvis. Och så på så sätt kanske man kan hålla det fräscht. Men jag är lite så att jag har bott här i 1 år. Jag har inte gjort det jättemycket. Alltså jag vet inte om det är lagring under 1 år. Det kan jag inte svara på. Men det är lagring en tid liksom. Jag har gjort storställningar i köket jämte till diskhoar och arbetsbänk och allt vad det nu heter. Och så här. Det har jag gjort ett par gånger när jag har bott här, absolut. Jag är nästan där nu också, gud. Det är nog saltat. Jag har svettat som en.
Så jag kan inte måla mina naglar nu, för nu är de feta och äckliga jämt ut i mitt salt jämt i koppen. Och då har droppat en droppe här i. Och då droppar igenom på den andra. Och sen, jag fick dammsuga två omgångar. För jag tog, skakade mattan. Och tog dammsugaren. Och tog den arjan jämt till den situationen. Och sen när jag var färdig med det och började diska och sånt. Vände mig om och tittade under bordet. Att, ja, då måste jag ta där också. Lite så som jag fixade med det här. Och så tar jag liksom en snabb dammsugning. Och liksom bara, ja, nu tar jag inte under bordet. Ja. Men i alla fall, jag är jättenöjd. Jag ska diska sen igen. Och det är så mycket fräschare, fast det är lite små detaljer fortfarande som ska väck. Nu måste jag äta och dricka. Så vi, jag avslutar faktiskt. Fan, jag skulle ta ut det. Efter det, jag skulle ändå lägga det i vattenbad. Jag ska göra köttfärssås. Men jag måste ta ut köttfärsen och lägga den i vattenbad. För att annars hinner den inte tina upp och jag vill inte lägga frusen köttfärs. Jag ska kolla hur mycket köttfärs jag har. Det kan vara så att jag måste köpa mig en liten till denna veckan. Kan bli så. Lite knas med det. Jag har inte tjänat på 2 veckor. Det går runt ungefär på 2 veckor. Ibland blir det snävt. Eller 2 månader menar jag. 2 månader. Jag handlar kött varannan månad. Ja. Så jag har det i 2 månader. Från det jag köper där. 2 månader, sen måste jag köpa igen och sen är det 2 månader framåt. Det måste bli så. Eller tänker jag fel? Hjälp. I alla fall. Jag avslutar. Jag kommer att få behöva ta mig en dusch. Det var rätt skönt att jag inte duschade innan. Faktiskt. Så, men i alla fall. Ses imorgon. Det är ju midsommar. Och mamma kommer redan vid 10. Så jag behöver däcka i soffan. Jag behöver vara lite ledsen. Och nu när jag gör saker och ting så glömmer jag att jag mår dåligt. Så det trycket är kvar. Fine, absolut. Men det blir lite annorlunda. Det blir det faktiskt. Sluta babbla. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Och så... är det midsommar som sagt, så ni får ha en bra eftermiddag kväll.